All right, boys, let's have a clean, safe race out there. Yeah, second that. Clean in the first turn. Commander. The air temp is 26 Celsius, 20 laps. Okay, nice and neat, stay out of trouble. Green, green, green. Bra tjuvstart här av tian. Lugnt, det var ingen bakom dig. Fan gör du? Han bromsar på sig. Det var ett för långsamt första varv blev lite. Däcken hann inte ens bli varma. Lite tålamod i starten. Man tappar någon placering här och där. Men sen kommer han igen. Okay, A, just keep hitting your marks. This is looking good. P4. Thank you.
to Odrio behind is increasing. It's now 3.4. That's the fastest lap of the race. The gap in front is now 6.2 seconds. Car number 7. Dude. Clear left. Thank you. V4. Rodrigo behind is increasing. It's now 9.2. The leader has just done 103.79. Front is now 11 seconds. That lap was a 105.66. Sector 2 is 0.8 off the pace.
Hold your line. Right side. Right side's clear. Smith has been disqualified. Yeah, they're up. All right, A, you're halfway home. Your fuel is fine. Tvinga honom till ett misstag, där kom det. The gap ahead is now 0.35. Gött. Jag hann inte ens pressa honom innan han gjorde sitt misstag. Thank you.
Thank you. Is now 90 seconds. Lite i ingenmansland här nu. Men det är väl bara att njuta. Tråkigt att man inte får racea någon när det bara är blåfaggade spelare eller förare. Jag tappade för mycket där när jag låg bakom de här rookiesarna. Det där var inte bra. Det är han igen, hur fan? Clear right.
Two to go. Keep it together. We'll be on the podium. Ta det säkra för det osäkra nu. Ingen idé att göra något dumt. Jag kan inte gå upp någon placering. Och jag kan inte tappa någon placering. Så det känns väl som ganska rimligt att bara cruisa igenom det här sista. P3. Ja, baby. We're on the podium. Good drive. Yep. Good drive indeed. Inga incidenter. Tredje raka utan incidenter. Fjärde om man räknar med gårdagens F3. Jävligt gött måste jag säga. Lane speed limit is 56 kilometers per hour. Ändå.